Välkommen allihopa. I den här videon handlar det om att äntligen förstå svenska. Jag vet hur svårt det är. Du hör människor prata och allt låter så snabbt. Du förstår några ord, men inte allt. Du nickar, ler och hoppas att du förstår rätt. Din hjärna är trött. Du tänker, varför är det så svårt? Varför förstår jag mycket på video men nästan inget ute? Jag förstår dig. Många människor känner samma sak. Du lär dig, du lyssnar, du övar. Men det riktiga svenska låter annorlunda. Inte för att du är dålig. Inte för att du har lärt dig för lite. Utan för att din hjärna inte är tränad ännu för att höra riktig svenska. Men idag ändras det. I den här videon tränar vi ditt öra och ditt tänkande. Steg för steg lär du dig att förstå svenska i vardagen. Du kommer märka, din hjärna kan det. Du behöver bara rätt övning. Så stanna till slutet. Lyssna med hjärtat, inte bara med öronen. I slutet av denna video kommer du säga, nu förstår jag verkligen svenska. För alla som inte vet det. Det finns undertexter på många språk. Sätt på dem så att du förstår allt och kan prata med. Om ditt språk saknas, skriv bara till oss. Vi lägger gärna till det. Från vilket land tittar du på denna video? Skriv det nedan i kommentarerna. Vi ser fram emot att läsa det. Om du gillar dessa tips, ge mig gärna en tumme upp och skriv en trevlig kommentar. Det visar mig att träningen hjälper dig och ger mig motivation att göra fler videor för dig. Jag ser fram emot varje meddelande från er. Kapitel 1. Varför du så ofta inte förstår något. Jag vet hur svårt det är. Du hör svenska, men allt låter snabbt och rörigt. Du förstår ord, men inga hela meningar. Du tänker, jag känner igen dessa ord. Varför förstår jag dem inte nu? Det är normalt. Inte för att du är dålig, utan för att din hjärna ännu inte är tränad för att höra riktig svenska. I läroböcker pratar människor långsamt och tydligt. Men i verkliga livet pratar de snabbt, binder ihop ord och pratar med känsla. Din hjärna måste öva detta. Du kan träna den, precis som en muskel. Lyssna varje dag på en kort bit svenska, till exempel en mening från en video. Exempel, hur mår du? Lyssna på den 3 gånger. Säg den sedan högt. Lyssna på den igen. Och försök se varje ord i huvudet. Eller ta en mening från en film. Jag har ingen tid. Lyssna, upprepa, skriv ner det. Gör det 5 minuter om dagen, varje dag. Ditt öra blir starkare, din hjärna reagerar snabbare. Du kommer märka, ord kopplar ihop. Du förstår meningen, inte bara enstaka ord. Det handlar inte om att känna till varje ord. Det handlar om att förstå ljudet. Och en dag sitter du i ett samtal. Någon pratar snabbt. Och du förstår bara. Det är ögonblicket när din hjärna verkligen hör svenska. Kapitel 2. Din dagliga hörträning. Om du verkligen vill förstå svenska måste du träna ditt öra varje dag, men bara några minuter. Din hjärna lär sig inte genom många timmar, utan genom repetition. Den behöver rutin. Gör din lyssning till en liten vana. Här är din plan. Steg 1. Lyssna kort, inte länge. Välj en kort video eller mening, max 20 sekunder. Exempel, en mening från en låt eller en film.
Lyssna på den 3 gånger. Försök förstå vad det handlar om utan att stanna. Steg 2. Läs med. Titta på undertexten och lyssna på meningen igen. Nu vet du hur orden låter. Steg 3. Lyssna utan text. Stäng ögonen. Försök upprepa meningen i huvudet. Steg 4. Prata med. Säg orden högt, även om du gör misstag. Ditt öra och din mun samarbetar. Det gör din förståelse starkare. Du behöver ingen timme, bara 5 minuter. Men gör det varje dag. Lyssna vid frukost, på bussen, när du går. Din hjärna märker ljudet, pauserna, betoningarna. Så lär du dig att förstå svenska som en infödd. Inte ord för ord, utan i flödet. Efter några veckor kommer du märka, du förstår snabbare. Du behöver översätta mindre. Ditt öra känner igen mönster. Din hjärna reagerar automatiskt. Det är riktig hörträning. Kort, enkelt, men starkt. Kapitel 3. Förstå kopplingen mellan orden. Många svenska lärande känner redan många ord. De vet vad gå, hus, arbete eller idag betyder. Men när de hör en mening förstår de ofta inte meningen. De hör ord, men inget bild. Det händer eftersom de inte ser kopplingen. Orden står aldrig ensamma. De arbetar tillsammans. De visar när något händer, varför något händer, eller vad målet är. Om du känner igen dessa kopplingar förstår du svenska mycket bättre. Du kan träna det. Steg 1. Läs enkla meningar. Var uppmärksam på små ord som eftersom, men och om, då, därför, trots att. Dessa ord kopplar samman idéer. Exempel. Jag stannar hemma eftersom det regnar. Du förstår. Anledningen är regnet. Steg 2. Lyssna på korta meningar. Hitta ordet som visar hur orden är kopplade. Exempel. Jag lär mig svenska för att arbeta bättre. Det lilla ordet för att visa målet. Steg 3. Bygg själv meningar med dessa ord. Exempel. Jag går en promenad, men det är kallt. Jag dricker te när jag läser. Jag lär mig varje dag, så att jag kan prata flytande. Så lär du dig hur orden tillsammans bildar betydelse. Steg 4. Öva dagligen. Läs korta texter, lyssna på dialoger och leta efter kopplingarna. Fråga dig. Varför händer detta? När? Till vad syfte? Din hjärna börjar se mönster. Snart förstår du hela tankar, inte bara enstaka ord. Du hör betydelsen, inte bara ljudet. Och plötsligt märker du. Svenska är logiskt. Orden är vänner. De arbetar tillsammans för att berätta en historia för dig. Om du tränar detta kommer du förstå svenska klart, lugnt och med glädje. Kapitel 4. Träna din hjärna och ditt öra tillsammans. Många svenska lärande lyssnar mycket, men de tänker inte aktivt. Andra tänker mycket men lyssnar för lite. Båda är viktiga. Om du bara lyssnar utan att tänka, förblir din förståelse svag. Om du bara tänker utan att lyssna, saknar du känslan för språket. Din hjärna och ditt öra måste samarbeta. När du hör svenska måste din hjärna reagera direkt. Inte översätta, utan förstå. Du kan träna det. Steg 1. Lyssna på korta meningar och tänk med. Exempel. Någon säger, jag går och handlar. Föreställ dig bilden i ditt huvud.
Ser du personen i affären, så tränar du din hjärna att reagera snabbare. Steg 2. Upprepa det du hör. Säg meningarna högt. Det hjälper din hjärna att lagra ord och skärpa ditt öra. Steg 3. Ställ frågor om det du hör. Exempel: varför går han och handlar? När? Med vem? Så förblir du aktiv och förstår sammanhanget bättre. Steg 4. Lyssna på enkla historier eller dialoger. Försök se dem i huvudet som en film. Föreställ dig personerna, platserna och handlingarna. Det hjälper hjärnan att koppla språk till bilder. Steg 5. Öva dagligen 5 minuter. Lyssna, tänk, tala. Så blir örat och hjärnan starka. Du förstår inte bara vad du hör, utan varför. Du märker vad som är viktigt och vad som bara är utfyllnadsord. Med tiden kommer du märka du behöver översätta mindre. Ditt öra hör och din hjärna förstår automatiskt. Det är riktig språkförståelse. Du lär dig att höra, tänka och förstå svenska, allt på samma gång. Och precis det för dig, närmare riktig språksäkerhet varje dag. Kapitel 5. Upprepa för att förstå bättre. Din hjärna lär sig genom repetition. Ju oftare du hör något, desto bättre förstår du det. Många lärande hör en mening bara en gång och går sedan vidare. Men det räcker inte. Ditt öra behöver tid för att vänja sig vid ljudet, och din hjärna behöver tid för att förstå meningen. Om du upprepar rätt blir du bättre varje dag. Repetition är inte ett tecken på svaghet, det är nyckeln till förståelse. Steg 1. Lyssna på samma mening flera gånger. Första gången lyssna bara. Andra gången var uppmärksam på orden. Tredje gången försök förstå vad de betyder. Exempel: jag måste gå upp tidigt imorgon. Första gången låter det kanske snabbt, men tredje gången känner du igen strukturen. Steg 2. Upprepa meningen högt. Prata med även om du gör misstag. Ditt öra hör din röst och din hjärna lagrar kopplingen. Steg 3. Lyssna på samma mening en annan dag igen. Du kommer märka att du förstår den omedelbart. Så jobbar din hjärna vidare i bakgrunden. Steg 4. Använd korta texter eller små dialoger. Lyssna på dem 3 dagar i rad. Dag 1. Lyssna. Dag 2. Läs med. Dag 3. Säg med. Efter det känner du till orden, ljudet och meningen. Steg 5. Var tålmodig. Du behöver inga långa timmar. 5 minuters repetition om dagen räcker. Viktigt är att du övar varje dag. Så tränar du ditt öra och din hjärna tillsammans. Efter några veckor märker du. Du förstår meningar utan att tänka. Ditt öra känner igen mönster. Din hjärna reagerar automatiskt. Repetition är inte tråkigt. Det är vägen för att verkligen förstå svenska. Lugnt, säkert och naturligt. Kapitel 6. Sanningen om att förstå. Om du verkligen vill förstå svenska måste du öva varje dag. Det handlar inte bara om videor eller böcker. Det handlar om att aktivt lyssna, tänka och upprepa. Många människor lär sig i åratal, men förstår ändå inte allt. De vet många ord, men deras hjärna reagerar för långsamt. Varför? För att de inte tränar regelbundet.
Språket är som en muskel. Om du inte använder det, förblir det svagt. Om du tränar, det blir det starkt. Du behöver ingen perfekt grammatik, inga 100 nya ord per dag. Du behöver tålamod, repetition och mod. Du måste öva ett litet stycke varje dag. 5 minuter räcker. Lyssna på korta meningar. Säg dem högt. Föreställ dig bilder i huvudet. Gör det varje dag och din hjärna vänjer sig vid svenska. Du kommer märka, ditt öra känner igen mer. Din hjärna förstår snabbare. Du översätter mindre. Det finns 2 typer av lärande. Den första lär sig bara passivt. Han tittar på videor, läser texter och tänker: jag förstår lite. Men han tränar inte. Den andra lyssnar aktivt. Han upprepar, gör misstag, övar vidare. Han växer. Han förstår mer och mer, dag för dag. Du bestämmer vilken du är. Sluta vänta, börja öva. Gör svenska till en del av din dag. När du lagar mat på bussen, när du går. Överallt kan du lyssna och tänka. Varje dag räknas. Varje mening tar dig vidare. Säg till dig själv: jag vill förstå svenska. Jag lyssnar aktivt. Jag ger inte upp. Förståelse kommer inte av sig själv. Det kommer genom övning, tålamod och mod. Och om du gör det kommer du en dag märka. Du förstår svenska enkelt. Utan stress, utan översättning. Det blir naturligt. Det blir ditt. Jag tackar dig för att du var med ända hit. Du har tagit dig tid att träna din svenska, ditt tänkande och ditt lyssnande. Det visar att du verkligen vill växa. Glöm aldrig, att förstå svenska är ingen talang, det är träning. Varje dag du övar tar dig längre. Kanske känner du ibland att det går långsamt, men din hjärna lär sig varje ögonblick. När du lyssnar, när du tänker, när du upprepar, du gör framsteg. Även om du ännu inte ser dem direkt, de är där. Håll ut, fortsätt, ge inte upp. Och framför allt, var stolt över dig själv. För du gör något som många inte klarar. Du förändrar ditt tänkande. Du lär dig ett nytt språk. Du öppnar ditt liv för nya människor och nya möjligheter. Om den här träningen har hjälpt dig, prenumerera på min kanal så att du inte missar någon ny video. Jag gör nya övningar, tips och motivation varje vecka så att du förstår svenska lite bättre varje dag. Ge mig gärna en tumme upp och skriv i kommentarerna vilket land du kommer ifrån och vad som har hjälpt dig mest. Jag ser fram emot dig, dina framsteg och din väg till äkta förståelse. Vi ses snart och tack för att du är med.